Hallå allihopa! Idag spelar vi Lucky Iceland. Ska vi se. Nej! Det där var inte det var jag ville ha. Jag är lite på här. Ja, det. Nej, seriöst. Jag vill inte högre upp. Släpp ner mig. Ove? Oh, där kom den här igen. Ja, oh, hej. Varför går jag in? Jaha. Fanns det ingen mer lakubbar här eller? Jävligt om det händer något. Ska vi se. Oj. Du. Och då var det, då var det. Där tror jag att jag stod en bit ifrån. Jag tror inte att det var en fake. Mina. Upp! Upp! Jag vinner mina vänner. Där har vi en av dem. Då så. Vi är bara två stycken. Stycken såg jag inte också. Där. Upp. Jag är inte. Det här går inte. Åh, oh, sitta alldeles från fel. Varför är alla ute efter mig för? Ja, men det var ju snyggt det där då. Ja, skam säger sig. Jag ska klara det här någon gång. Det är någonsin. Ta en ny match. Och en strax. Då är vi tillbaka med en ny match då. Hur det här går. Hej. Och hej på er också. Hello. Nej, vad gör jag nu då? Vad som är tog? Men ner.
säga över här, ska vi se. Det är inte förvånat. Det är väl bra. Nej, inte så här. Tycker inte om. Det tycker inte heller om. Woho! Ja, precis. Och det kommer. Stanna. Nej. Alltså varför tar jag allt det här? Ja, varför? Ja, då. Det gick det. Jaha, det gick ju skitbra det där. Ja, vi får ta en sista match och se om det går bättre då, då. Ja, då var vi tillbaka då. Vi ser här. Sista matchen som går bättre nu. Ja, men. Jaha, och det får ju massa. Vatten. Men får jag bara. Skitsaker. Typ block. Nej men. Nej. Vär istället. Om. Om. Här också. On Docker Blocks. Tycker jag då. Ocean Shotbomb. Åh oh, nej. Där. Ja, men vad gör jag nu? TNT 1. Men som sagt, fortfarande inget vanligt. Jag hugger lite. Vi gör ett värld. Jag har ju bara igen. Nej, så var det. Så är det med. Lite mat skulle vi också. Ja. Oh. Då det går med min. Oh ja. Kom. Hej. Vilka liv då? En elytr. Jag som. Snabbt ens vet hur hon här. Varsågod. Jag är jättedåg på att få göra där så jag vet. Oj, sorry. Varsågod. Men det var mitt lock och block. Brisse.
kom bry mig. Och så ska en ladda och så hålla på. Hörru! Det där var himla taskigt. Och så slut på pilar. Kan du mat? Vad fan du kan du mat? Nej men stopp! Jag vet inte hur det gick på skogen. Ja, då får vara bra för då. Därför ni tittat. Glöm inte att kommentera och gilla klipp om ni tittar på vad roligt att jag dör. Och så får ni inte glömma. Ja, prenumerera. Nej, det sa jag nog. Jag säger det igen till. Prenumerera. Klicka på tummen upp. Och kommentera. Något roligt. Ha något roligt att läsa. Då kommer vi höra oss nästa gång. Hej!